sms-inlägg så här som du... Första bästa, vilket som helst. Och till det här behöver vi då en vital relation. Någon relation? X. X, mycket bra. X, hade du hittat något sms? Yes. Där, perfekt. Då tar vi lånen där snabbt. Och så här är det. Ola. Vi tar Thomas. Thomas får bara läsa upp det som står i sms:et. Och Ola ska försöka få det här att verka normalt. Då kör vi. 3, 2, 1. Ja, ni fick X. X-vänner, X-flickvänner, X-pojvänner. 3, 2, 1. Börja. Hej, hej. Har du väntat länge? Okej, party. Gött. Ja, nej. Nej, men jag ska ut med Kalle och du vet han går igång på de här grejerna. Jag tänkte bara hämta mina skivor. Okej, vi ska inte äta upp eller? Jag tror vi får ställa in det. Du vet att jag var så här nära och vill jag bli ihop med dig igen. Men sen träffade jag Kalle. Och han har ju en jävla... Oj, vad det är gott gryr den killen. Ska slänga i mig lite mat fort så kommer jag bort fort som själva... Sen festen! Nej! Snälla. Kom inte till den här festen också. Jajamensan, gå till festen! Nej, men alltså, när jag och Kalle har fest, vi har fest och du är en jättehärlig människa, men du är inte bjuden och det blir konstig stämning. Okej, lugnt! Precis, men vi kommer ha en stillsam lägenhetsfest, det kommer vara lite... Kanske blir vi ett par minuter tidigt om det är okej. Mr. Foster! Förra gången så slog du Kalle. Grymt partaj. Ja, det var ingen, alltså folk gick hem tidigare och jag har fått tjata på honom och säga att nej, men du har ADHD och du kan inte hjälpa mig. Jajamensan, partaj. Nej, men du kan inte, fattar du inte vad jag säger till dig? Hoppade precis på bussen, faster. Du hoppade inte. Som fan för ikväll. Vad grymt som du, fan som du, alltid. Du. Så gött partaj så hörs vi imorgon. Ja, som fan. Du. Kram. Du stannar hemma ikväll, det är okej. Jag... Du... Nej. Inte den blicken. Om du kommer till den här och förstör en fest till... Då vet jag inte vad. Då kommer jag slå till dig. Då kommer jag dra av dig byxorna och hänga dig från balkongen. Jag menar allvar den här gången. Nej, men jag menar allvar den här gången. Naja, indian. Jajamensan, Mr. Rotronden! Du kanske inte tror att jag kan slå dig, men det kan jag göra. Jag kan fan med drämma till dig. Hårt. Är där om en minut! Nej, det är du ju inte! Tack så mycket, jag sa inte det. Åh, shit. Det var ju för bra.